C'est toute une vie culturelle qui risque de disparaître. Rysslands krig i Ukraina fortsätter med oförminskad förödelse. Det är ett krig i den ryska ortodoxins födelseland med en bevarad tusenårig historia. Här föddes den första ryskspråkiga litteraturen och den senare stolta ryska litteraturtraditionen. Ещё раз подчеркну, что Украина для нас это не просто соседняя страна. Это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства. Vladimir Putin kallar Ukraina för en omistlig del av Rysslands kultur och ukrainarna för ett broderfolk. Ändå förstör Ryssland Ukrainas städer och folket flyr, strider och dör. Hur går det ihop? Det är ett krig inte bara om nutid och framtid utan om historien. Det är kriget om kulturen. I kulturnyheternas special. Författaren Vladimir Sorokin och Eurovision-segraren Roslana. I studion. Maria Georgieva, Östeuropa-korrespondent. Stefan Ingvarsson, tidigare kulturråd i Moskva. Och Christian Järner, professor i rysk historia. Hej och välkomna. Nu är det tidig eftermiddag, tisdag den 15 mars. Rysslands krig i Ukraina har pågått i nästan 3 veckor. I krig blir kulturarv ofta måltavla. Vi har sett det många gånger förr. I Lviv i västra Ukraina försöker man skydda statyer och andra kulturarv från att förstöras genom att plasta in dem. I huvudstaden Kiev sover museichefen Fedir Andruchuk på Nationalmuseet för att skydda samlingarna där. Vi ska lyssna på Tetiana Filevska, konstnärlig ledare på Ukrainska institutet i Kiev som flytt till Slovakien. So, yeah, I mean, the situation is awful. We have lost now dozens of cultural sites. I mean architecture, I mean monuments, I mean artworks that we can't even calculate at the moment because some of the places with the museums are occupied. Their long-term goal is destroying Ukraine as is, you know, with the people, with our identity, with our culture, with our language. Hon säger att det är en utstuderad förstörelse på bred front. Maria, du har ju bevakat Ukraina, också Ryssland, många andra tidigare sovjetrepubliker. Är det här en bild du känner igen? Eller vad säger dina kontakter i Ukraina nu? Det som händer nu ser de som en attack mot sin egen demokrati. Och att Ryssland gör anspråk på att knäcka den ukrainska identiteten och att kulturen är ju en väldigt stark del i det. Man kan inte acceptera att det här sker just nu och att kriget har på så sätt en funktion för att ta sig in i människors medvetanden och rubba den enighet som de själva har byggt upp under en lång tid. Och där spelar kulturen en väldigt stor roll. Och kulturen och identiteten, hur hör det ihop? Nej, men till exempel så är det ju det människor berättar för mig nu är att Putin bedriver sitt eget korståg mot den ukrainska kulturen. På så sätt att det här är någonting som de själva har byggt upp under en väldigt lång tid. Och att det handlar om demokratin. Det är liksom, när Ukraina rör sig närmare väst så är det någonting som Ryssland reagerar på. Och då ska Putin stoppa det med alla medel han kan få till. Vad säger du, Stefan? Är det här någonting du känner igen också? Ja, jag brukar säga att man kan jämföra lite med Storbritannien och kanske deras relation till Skottland. Många av de viktigaste symbolerna för den skotska historien togs ju till London och förvarades i London. Och en stor del av den process som har handlat om att ge Skottland en större identitet och ett eget självbestämmande har också handlat om att flytta tillbaka kulturarv till Skottland. Och det här är någon sorts motsatt process. Vi kan redan se nu att dels så har man ingen respekt för kulturarvet. Under den första delen av kriget för 8 år sedan så förstördes museer i bland annat Donetsk där 45 000 konst- och kulturföremål förstördes på museet. Och sen den olagliga annekteringen av Krim så har Ryssland fört ut
över 1 miljon arkeologiska och kulturhistoriska artefakter från Krimhalvön till museer inne i Ryssland. Mm. Vad säger du, Christian? Vad betyder det att man flyttar på det gemensamma kulturarvet på det här sättet? Ja, framförallt så är det ju ett ukrainskt kulturarv. Och det är bara att vi är lite osäkra på språket här. Det heter Ukraina, men det är den ursprungliga ryska kulturen med Kiev som centrum. Och det man gör nu är att Putin försöker lägga beslag för sitt Rysslands räkning på det kulturarv som är Ukrainas. Och som Maria sa, Ukraina har ju blivit en enad demokratisk nation på grund av Rysslands aggressioner. Så att han har helt fel. Det är inte några broderfolk längre. Ukrainarna är ett självständigt folk med sin egen kultur som de vill ha kvar i sitt eget land. Mm. Vi ska faktiskt lyssna lite på vad Vladimir Putin själv sa i det här talet innan invasionen. Så här beskriver han då med egna ord relationen mellan Ryssland och Ukraina. Ещё раз подчеркну, что Украина для нас это не просто соседняя страна. Это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства. Это наши товарищи, близкие, среди которых не только коллеги, друзья, бывшие сослуживцы, но и родственники. Люди, связанные с нами кровными семейными узами. Ja, vi delar blodspann, säger han här. Men sen vet vi alla att det här talet ganska snabbt vänder och Vladimir Putin tar ifrån Ukraina sitt existensberättigande ens som land. Hur går det här ihop, Christian? Det går inte alls ihop. Och det är intressant att se den här gamle säkerhetschefen som är mästare på förtryck och att ta bort allt som stör honom att påstå sådana saker. Så jag vill upprepa där att det här med broderfolk innebär inte att Ukraina inte är ett eget folk och att de ska vara under ryskt välde. Det Putin ger uttryck för, det är en gammal imperialistisk rysk tanke att de där ukrainarna, ja, de är lillryssar. De är inte riktiga ryssar, det är vi som är storebror. Och det är precis tvärtom. Den ursprungliga ryska kulturen har sitt centrum i Kiev. Mm. Men å andra sidan, om man pratar om att använda historien, är inte det någonting som är vanligt? Gör inte många nationer det? Gör inte Ukraina också det? Jo, det är klart att Ukraina gör det också, men man kan göra det på olika sätt. Och man kan ta fram sånt som verkligen är ett levande kulturellt arv. Men framför allt så kan man inte använda historiska gränser som ett argument för att återställa dem. Så man får inte använda historien och säga att vi har rätt till det här för att en gång låg det i vårt rike. Bara för att Peter den store skapade ett stort ryskt imperium och Katarina gjorde detsamma, Katarina den stora, för 200-300 år sedan, så innebär det inte alls att det är någonting som Ryssland kan göra anspråk på idag. Vi ska återkomma till historien också lite senare i programmet. Men om man pratar nutid då, Maria, Ukraina som modern nation funnits i 30 år. Vad är det för ett land idag? Och vad är huvudstaden Kiev för en plats? Hur skulle du beskriva den? Jag skulle beskriva Kiev som en smältdegel av olika kulturer som också har haft en öppen atmosfär. I synnerhet under de många år som jag har befunnit mig i Kiev men också i Moskva där jag bodde i 6 år. Det här är en plats som vibrerar. Krishatik, den stora paradgatan, är full av barer, gallerier, restauranger. Det är också en knutpunkt för människor som just arbetar med konst men också med teknologi. Du har Taras Shevchenko, nationalskaldens hem som ett museum som du kan besöka. Det är universitet, det är lokala initiativ som har bubblat upp. Och jag var där och jag minns när innan Zelensky blev vald så blev Kiev också extra vibrerande för att människor hade lämnat östra Ukraina när kriget drog igång och flyttat till Kiev och såg kriget som någonting som fanns väldigt långt bort. Och vi som bodde i Moskva, även ryska journalister, vi tog tåget till Kiev. Alltså det tog 24 timmar så var man i Kiev och kunde på något sätt slappna av och känna åh, här, nu är vi i någon slags skärningspunkt mellan öst och väst. Mm. Mycket kultur finns det ju i Kiev och historiskt också, eller hur Stefan? Inte bara i Kiev naturligtvis utan i Ukraina. Hur skulle du beskriva den kulturhistoriska betydelsen som landet har? Jag skulle vilja gå tillbaka till den här analogin med britterna. Därför att vi ser ju också väldigt många irländska och skotska och walesiska konstnärer och författare som en del av det engelska
kulturarvet idag. Och lite så har Ryssland som en imperium berikats av personer som Gogol eller Tjechov eller Malevich eller andra som ju etniskt har varit ukrainare, eller ryssar som har levt och växt upp i Ukraina och tagit del av Ukraina och beskriver det i sina böcker, som Bulgakov till exempel eller andra. Så det är klart att i ett imperium så drar centrum, Sankt Petersburg och sen Moskva, till sig begåvningar. Men det är väldigt viktigt att vi nu i väst också gör det här arbetet att dekonstruera den ryska imperialismen, att faktiskt erkänna den ukrainska kulturen som någonting eget. Ja, det där är jätteintressant. Och att liksom kunna hjälpas åt att inte ha Moskvas blick på grannländerna hela tiden. Utan det är också en uppgift som vi bör göra. Sverige har inte varit jättebra på att ha bra kontakter med Ukraina, på att översätta ukrainsk litteratur, på att liksom göra utbyten. Mycket går genom Moskva. Mm. Håller du med, Christian? Ja, framförallt vill jag understryka med det här ordet Europa. Alltså den del av det ryska imperiet som idag är Ukraina. Där finns städer som Lviv på tyska Lemberg. Vi kan jämföra med Budapest, Krakow, Prag, om ni vill, så känner man sig hemma där. Odessa, en kosmopolitisk stad som Mark Twain för snart 200 år sedan jämförde med sitt eget New Orleans och sa här finns alla kulturer, här finns musiken. Alltså det är ett rikt kulturellt liv i Ukraina som är också anknutet till Europa på ett helt annat sätt än Moskva. Vi ska ta och titta lite på historien kring det här landet. Vi ska fördjupa oss kort i den. Vart börjar den? Vi spolar tillbaka bandet. Kiev var en gång centrum för den första ryska staten, Kievriket, grundad i slutet av 800-talet. På 900-talet bestämde Kievrikets ledare Vladimir den första att landet skulle bli kristet, ortodoxt, med kyrkans ledare i Konstantinopel. Det var vid den här tiden Sofia-katedralen byggdes, som fortfarande står kvar i hjärtat av Kiev. På 1200-talet invaderade mongolerna Kievriket och kyrkans metropoliter flydde till den vid den tiden nya staden Moskva. I 700 år var det som idag är Ukraina under litauiskt, polskt och ryskt styre. 1922 blev hela Ukraina en del av Sovjetunionen. Efter unionens fall blev landet självständigt med Kiev som huvudstad 1991. Den postsovjetiska relationen mellan de gamla ortodoxa kyrkorna i Ukraina och Ryssland har varit infekterad. Moskva vill gärna vara Kievs äldre syskon och överhuvud. En beskrivning Kiev inte går med på eftersom allt började där. När Ryssland annekterade Krim gick relationen ännu mer utför och den ortodoxa kyrkan i Ukraina bröt med Ryssland 2018. Kyrkan alltså, det var och är en sårig och bråkig skilsmässa. Vi ska se en bit från ett rapportinslag från 2018 med en ukrainsk religionsvetare som inte skräder orden. Як свого часу сказав Путін, ядерна зброя і російська православна церква це два потужних арсенали. Розумієте? Тобто Росія і Путін сприймає російську православну церкву не як релігійну організацію, а як свою зброю для відновлення російської імперії. Är det som man säger, Maria, använder Ryssland kyrkan som ett vapen? Absolut. Att ge sig på kulturarvet och överta historieskrivningen är Rysslands president Vladimir Putins nästa led i att kontrollera då Ukrainas framtid. Och kyrkan är en jättestor maktfaktor i detta. Den ryska patriarken Kirill i Moskva delar samma värden som Putin om föreställningsvärlden. Ruskij Mir om att det är Ryssland som befinner sig i världens centrum. Och att Ukraina på så sätt är en marionettdocka för väst. Det är så det brukar låta. Så man kan säga att den här patriarken själv ingår i den här kampanjen nu och har också på så sätt bedrivit ett korståg mot Ukraina. Man ser det väldigt tydligt i ryska medier hur det pratas om det. Medan ukrainska präster, de själva tar ju upp vapen och ger sig in i kriget för att försvara sitt land.
Du nickar, Christian. Ja, jag vill understryka där att i den ortodoxa traditionen så är kyrkan också nationalkyrkor. Man ska ha sin egen patriark. Och det har praktisk betydelse att Ukraina antog sitt eget patriarkat. Och det är en mycket stark markering. Och jag vill understryka det Maria sa, att Kirill är Putins dubbelgångare. Det finns en till aspekt i det här, och det är ju att att befolkningen är mycket mer troende i Ukraina. Mm. Och den ryska ortodoxa kyrkan förlorar väldigt mycket sina intäkter på att förlora intäkterna från de ukrainska församlingarna. Det är viktigt att komma ihåg att Ukraina är mer troende och mer på det sätt som Ryssland skulle vilja se sig självt. Men är det mer en separerad då, konstruktion i Ukraina, kyrka, stat? Inte alls, utan jag tror bara att i Ukraina så finns det en mycket mer levande relation till det ortodoxa arvet, medan i Ryssland så är ortodoxin idag mycket mer ett ovanpåverk, en sorts ett famlande efter identitet efter den sovjetiska epoken. Det här med en totalitär, sluten stat i symbios med kyrkan som styr och ställer lite som den vill. Det känns som någonting hämtat ur en rysk dystopi skriven på 90-talet. Av exempelvis Vladimir Sorokin, en av Rysslands mest kända författare. Vi har pratat med honom. 20 år. Putin построил практически монархию с новыми феодалами, опричниками. И эта модель с 16 века. Вообще для меня смысл этой войны – это прошлое в лице Путина воюет с будущим в лице Украины, которая хочет демократии, и она уже стала, собственно, демократическим государством, в отличие от России. Путинс stormaktsplaner som hämtade ur forntiden, säger Vladimir Sorokin. Christian, finns de här planerna? Vad vet vi om dem? Vad är det för planer? Jo, det är faktiskt så att Putin på olika sätt har låtit förstå att han vill återupprätta både det gamla ryska imperiet och det sovjetiska imperiet. Jag tror faktiskt bokstavligen. Och vi nämnde tidigare Ruskij mir, den ryska världen. Det är ett ideologiskt uttryck för det. Det motsvarar det som Sovjet hade sin komintern, kommunistiska internationalen, och Putin har sin ryska värld. Och var kommer den ifrån? Finns den i hans essäer? Vart finns den? Jo, han har haft, om han själv har skrivit vet jag inte, men sommaren 2020 hade han en stor traktat om att Polen orsakade andra världskriget och att Ryssland räddade mänskligheten i det stora fosterländska kriget. Och sen har han fortsatt på samma tema i olika tal. Så att man kan säga att utgångspunkten, fast vi inte begrep det då, det var år 2005 när han sa att man skulle fira årsdagen av segern i andra världskriget. Sovjetunionens undergång är den största geopolitiska katastrofen i 1900-talet. Och då tänkte vi, ja, han är lite nostalgisk, och det kan man förstå, säkerhetspolisen som känner sig big då. Men han menade allvar. Så att han har identifierat sitt uppdrag. Och det som Sorokin nämnde, det är Ivan den förskräckliges livgarde, de svarta, aprichniki. Och han tar arv från dem också. Så att det är en man som är fullständigt nedsjunken i historien och därmed förstör framtiden för Ryssland. Stefan, Vladimir Sorokin, han hade inte kunnat säga att det här om han befann sig i Ryssland, eller hur? Han befann sig i Berlin. Ja, nej. Alltså, det har varit lite svårt att förklara det Ryssland som inte finns längre, som upphörde att existera för ett par veckor sedan. Det fanns ganska stort utrymme i litteraturen som väldigt få brydde sig om, och på teatern, att ta upp svåra ämnen och rätt kritiska ämnen också. Det staten kontrollerade var det som man betraktade som masskultur. Filmer,
där man pumpade ut krigshyllande hjältesagor på biograferna, televisionen såklart, informationsflödena. Och det vi har sett under det senaste året är att i takt med att man har rustat för det här kriget, det vet vi ju nu att man har rustat och förberett för det här kriget, så har man stängt ner civilsamhället, oberoende medier och satt munkavle på kulturen. Och det ser vi. Så han kanske kan säga det här än så länge om han inte använder ordet krig. Mm. För det vet vi ju att det straffbart. Kan man få 3-15 års fängelse för. Men det går ju fortfarande att uttrycka såna här saker när man är någonting så betydelselöst som en författare. Samtida författare, det vill säga når blir läst av 4-5 tusen personer. Men är det här en bild som är förankrad hos den ryska befolkningen då? Det här är den svåra knäckfrågan och den som är smärtsam och väldigt svår att diskutera idag. Därför att Ryssland själva, befolkningen, lever under en repression som också har tilltagit monumentalt de senaste 3 veckorna. Det är verkligen inte lätt att protestera. Våldet, misshandeln, fängelsestraffen är drakoniska. Samtidigt så har ju en majoritet av det ryska samhället stått bakom stormaktsambitionerna. Efter annekteringen av Krim har 80% stått och viftat med flaggor och stått bakom Putin. Det är lite som att när det börjar gå dåligt, när det börjar kräva ryska liv, så är det ganska många som säger nej, det här har vi aldrig skrivit under på. Men man har stått där 9 maj och hurrat för kärnvapenmissilerna längs paraden. Det är liksom. Det här är en jättesvår fråga, för det är klart att det inte är vanliga ryssar som har fattat det här beslutet att anfalla Ukraina. Men man har heller inte reagerat när man sakta men säkert har gjort om deras land till en militär barack. Mm. Vilket man har de senaste 8 åren. Vi vet ju inte om eller när det här kriget kommer att sluta. Eller hur mycket som kommer att förstöras och gå förlorat. Det vi vet är att ett krig har pågått i 8 år sedan Ryssland annekterade Krim. Och i de områdena berättar experter om en systematisk förstörelse av kulturarvet. Ja, det vi har sett sedan 2014, det är ju en ganska systematisk och välplanerad underminering av den ukrainska kulturen och också andra lokala kulturer som tatarernas kultur, bland annat kulturarvsplatser och föremål, har ofta under så att säga goda pretexter eller under ursäkten eller liksom någon slags täckmantel av restaurering eller konservering förstörts. Det här har vi sett exempel på tidigare i historien också, från Jugoslavien, Afghanistan, Syrien. Christian, vad händer med en kultur när själva kulturarvet försvinner? Vi var inne på det lite i början av programmet, men vad säger du om det? Ja, det är ett försök att lobotomera en nation eller en kultur. Men jag tror faktiskt att det är omöjligt, för att vi har talat mycket om att Ukraina och ukrainarna är ett folk nu som är självmedvetet. Det finns en mycket stor ukrainsk eller ukrainsk diaspora i resten av världen som också kommer att vidmakthålla och underhålla den här kulturen i Kanada, i USA, i Sverige, i Tyskland. Så att det här företaget kommer inte att lyckas. Och som jag säger igen, det är Ryssland som kommer att förstöras på längre sikt, inte Ukraina. Om vi resten av panelen blickar lite framåt, vad ser du, Stefan, vad blir Ukraina för ett land om och när det här kriget tar slut? Vad blir Ryssland för ett land? Det är en gång svårt att prata om det just nu, eftersom just nu så handlar det om ukrainska liv. Alltså, varje dag som går så dör hundratals eller tusentals ukrainare och städer förstörs. Men vi vet att Putin har inte uppnått sina politiska mål. Han kommer kanske vinna kriget genom att meja ner ett antal ukrainska städer, men han kommer inte vinna sina politiska mål. Det vill säga, han kommer inte ha Ukraina bakom sig. Han kommer inte kunna lägga Ukraina under sig. Det är ett för starkt land som nu verkligen har tagit plats på världsarenan med sitt mod, med sin beundransvärda motståndskraft. Ryssland däremot har nått vägs ände.
det finns folk, dessa ryssar som flyr i tusentals nu från det här sjunkande skeppet. De har inga ledare, de vet inte vad det här nya Ryssland ska vara. De upprepar själva när de säger att de är emot kriget, så pratar de om brödrafolket, vi är samma folk och så vidare, och upprepar samma tankar som ligger bakom det här kriget och visar att de är en del av den här imperialistiska idén. Det är en jättelång process att ta ur det här imperialistiska giftet ur den ryska mentaliteten och starta om, uppfinna det nya Ryssland. Det är Ryssland som där olika områden går samman för att de vill vara ihop och inte för att de tvingas dit med vapenmakt. Maria, vad säger du? Det Stefan beskriver som den här ukrainska identiteten som nu är väldigt stark. Är det också någonting som du ser? Absolut, och den har jag sett i många år. Och jag tänker jättemycket nu på min vän Kristina som gömmer sig i Kievs tunnelbana. Och jag lånar hennes ord när jag beskriver det. Det här kommer inte rubba oss. Vi kommer kanske behöva dö, men vi kommer inte att bli svagare. Så det är så den påverkas av kriget också? Den blir starkare? Den blir starkare trots maktlösheten och rädslan. Jag har andra vänner som talar om sina föräldrar i Mariupol som har suttit fast nu under belägring i många veckor. Det finns ingen el, ingen internet, inga förnödenheter, inga mediciner, ingen evakuering i sikte. De här människorna har ingen aning vad som händer med deras släktingar, men de ser en enighet kring att Ukraina ska vara en demokrati. Och det är väldigt viktigt att ta med sig härifrån. Och Kristina är fortfarande kvar i tunnelbanan efter 20 dagar. Och hon har möjlighet att ta sig därifrån. Hon har bestämt sig för att jag kommer vara kvar. Och Putin har ju misskalkylerat sina försök att inta Kiev. Eller så spelar han fortfarande ett spel med oss. För att det skulle inte ta så här lång tid. Det skulle vara enklare att ta över Ukraina i hans föreställningsvärld. Och det kan ju också vända ryssarna emot honom också. Om det här beskrivs som en specialoperation för att befria Kiev från nazister och narkomaner. Mm. Det är inte ett krig. Det är inte så man har sålt in det till det ryska folket. Vi ska faktiskt avsluta med ett exempel på det här ukrainska motståndet som ni pratar om. Ni minns kanske henne som vinnare av Eurovision Song Contest 2004, men i hemlandet Ukraina är Ruslana inte bara känd som artist utan som politisk aktivist, aktiv under både orangea revolutionen och Euromaidan-protesterna. Nu befinner hon sig i västra Ukraina och vill inte lämna landet. You can see this is the Kharkov region. Can you see the picture? What's going on in Kharkiv right now? Yes. So this is the Mars, you know? Can you see the Putin's action? So how is it possible? It's about, yeah, we're humanity and we have amazing heart. So, and we can do and we will win with our heart. So that's our one heartbeat, Ukraine heartbeat. Ruslana, alltså en optimistisk röst får man ändå säga från Ukraina som får avsluta det här programmet. Tack så mycket för att ni kom hit och tack för att ni har tittat.